Polisen. Va? Filmar du? Ja, ring polisen. Ring polisen direkt. Ja, jag ringer. En helt livs levande älg in i en butik. Vad är sannolikheten? Inbrott på måndag och en älg på onsdag. En butik på Engelska vägen i Kalmar. Vi har en älg inne i butiken som står och skakar och sparkar omkring färgburken. Vi vet inte hur de kommer. Ja, det är bara en port som är öppen. Det är ju mitt i samhället. Kalmar. Jättebra, tack. Just nu står man ju still, men vad ska man göra? Jag har inte stått där, för det är ändå en ljud. Hur har han kommit förbi din bil här då? Det här är helt sjukt. Det är helt jävla sjukt det. Nej, Anna Hågren färgbutik. Engelska vägen 9.